Ja, Annie Lööf, försvarsanslagen ska öka från 1% till 1,3% av BNP menar ni. Varför då? Vi lever ju i en allt mer orolig omvärld och signalerna från vår omvärld och hur det påverkar Östersjöregionen har ju blivit allt mer tydliga de senaste åren. Vi ser också att Sverige ligger lägst bland de nordiska länderna i försvarsanslag och vi vill nu att den kommande försvarsberedningen faktiskt ser till att komma upp till det nordiska snittet för att vi ska kunna ha en försvarsförmåga i hela landet. NATO har samtidigt en målsättning på att man ska använda 2% av BNP till försvarsanslag. Varför är Sverige inte uppe i den nivån? Vi har ju under en lång rad av år både satsat men också dragit ner på det svenska försvaret. Och det innebär ju att vi idag ligger på den lägsta nivå i Norden. I ett första steg måste vi komma upp till det nordiska snittet. Och det stämmer ju, som du säger, att 2% är målsättningen för ett NATO-medlemskap. Men Danmark och Norge till exempel, som är medlemmar i NATO, ligger inte alls på de nivåerna. Utan ligger på de nivåerna som jag nu föreslår att Sverige bör komma upp till. 11 miljarder skulle det här kosta årligen. Vad ska de pengarna användas till rent konkret, menar ni? Centerpartiet har inget svar på det idag och vi har inte det för att det är inte vi som avgör det. Utan det är Försvarsmakten tillsammans med den kommande försvarsberedningen som behöver se till att vi satsar pengarna där de behövs som mest. Materiel, personalförsörjning, vårt arbete mot hybridkrigföring och cyberattacker till exempel. Och att försvaret ska kunna finnas i hela landet. Det är ju sådana övergripande delar som vi tycker är viktigt när vi går in i de här förhandlingarna. Men sen är det slutligen Försvarsmakten som har den detaljerade kunskapen och som avgör exakt vad pengarna ska gå till. Finns det några ytterligare insatser som då Försvarsberedningen skulle kunna stå för som ni själva tycker borde införas? För det första så har ju alliansen drivit regeringen framför sig nu och äntligen kommer vi att få en försvarsberedning som ska börja under nästa år. Från Centerpartiets utgångspunkt idag säger vi att den bör komma igång så tidigt som möjligt efter årsskiftet. Och vi säger också att en målsättning för försvarsberedningen som kommer jobba under några år måste vara att höja anslagen till det nordiska snittet. Och det är ju ett gemensamt åtagande. Det kräver en gemensam finansiering. Och i de här samtalen som man har mellan partierna så behöver man diskutera hur man ska satsa, vad man ska satsa och i nära samarbete med Försvarsmakten ansvarsfullt se till att både kapaciteten och nivån ökar. Varifrån tycker ni inom Centerpartiet att pengarna i så fall skulle tas ifrån? Det kommer givetvis att finansieras på ett ansvarsfullt sätt. Vi finansierade ju 10 miljarders ökning av försvarsanslaget förra året över en viss tid i vår budget. Vi kommer att finansiera även det här förslaget. Men innan vi för in det i vår budget så måste vi vara överens mellan de partierna som finns inom den kommande försvarsberedningen. Mm. Och ni inom alliansen, är det en politik, de här siffrorna som ni lägger fram, kommer ni inom alliansen att lägga fram en gemensam politik runt detta? Vi hade ju en gemensam politik inför kommande före detta försvarsberedningen som arbetade, så hade alliansen en gemensam politik där. Och jag utgår ifrån, eftersom vi alla vill öka Sveriges försvarsförmåga, vi vill alla se till att satsa mer på Sveriges trygghet och säkerhet, så kommer vi när det krävs sen att faktiskt hitta en gemensam linje framåt. Slite hamn tycker ni inte ska hyras ut till Nord Stream 2 och regeringen ska markera kraftigare mot det. Varför då? Jag tror att Stefan Löfven själv är lite stressad av frågan. Han vill inte svara på journalisternas frågor om vad regeringen verkligen tycker här. Och nästa vecka fattas ju det första beslutet om man ska hyra ut Slite hamn eller inte. Och jag menar på att det är ju läge för statsministern att lyssna in vad överbefälhavaren i Försvarsmakten faktiskt har sagt. Att det här är en strategiskt viktig hamn. Att vi har en mycket orolig omvärld. Och det kräver ju att man från regeringens sida blir tydlig och sätter ner foten. Och att man hjälper Gotland med den här frågan. Så att man landar rätt utifrån ett säkerhetspolitiskt perspektiv.